Men vi som vi brukar förändra, vi försöker då särda på det här man säger narkotikapolitik och det blandas in då vårdfrågor. Vad säger du om den här idén då att narkotikapolitik, det borde vara tull, polis, klassificering, hälsovård, rena sprutor, substitutionsbehandling, sjukvård. Mm. Ser du något problem med att de här sakerna blandas ihop? Alltså vad, narkotikapolitik och substitutionsbehandling, inte det två olika saker? Jo, eller ska för det bedömas? Substitutionsbehandling är ju vård. Det är ju medicinsk vård. Precis som en diabetiker får insulin eller en person med högt blodtryck får blodtryckssänkande medicin. Så är det människor som är i behov av en livsnödvändig medicin. Och kolla på de personerna som till exempel har blivit uteslutna från substitutionsprogram. Hur den skräcken som de upplever. Flera har mist livet på grund av det helt i onödan. Och det menar jag på, det kan man hålla, alltså de som är ansvariga för det, det är skyldiga för att människor har farit så här illa. Det är fruktansvärt. Mm. Och det hoppas jag att det blir ändring på. Mm. Men tyvärr så är motståndet väldigt kompakt i riksdagen.